Tack så mycket. Vi stod ju här för en timme sen eller mer och applåderade Ung Vänster. Så nu är det väl upp till bevis, kamrater. Det är dags att börja betala partiskatt även på våra arvoden som vi förtroendevalda får. För kongressen fattade ju ett beslut att 10% skulle gå till Ung Vänster och 1% ska gå till VSF. Och jag menar att det här ska gälla även de arvoden vi får som enskilda förtroendevalda. Därför att skälet till att vi sitter i massa nämnder och bolag är inte enbart de enskilda förtroendevaldas förtjänst, utan det är ett samlat arbete. Och då kan man ju så att säga argumentera som distriktsstyrelsen gör, att det blir en väldigt stor förändring när man går då från 7% till 21% partiskatt och att det nästan är då 300%. Men man kan ju också vända på steken och se vad får vi faktiskt behålla som förtroendevalda. Det är ju det här det skiljer. Alltså idag får vi behålla 93% av vårt arvode, och vad jag föreslår är att vi får behålla 79%. Och från det här så dras ju skatt. Det är ju någonting som läggs på den vanliga inkomsten. För det är det vi faktiskt pratar om. Det är arvode som inte är förlorad arbetsförtjänst. Går man på ett uppdrag så får man förlorad arbetsförtjänst, och sen får man utöver det ett arvode. Och idag så får vi då 685 kronor för ett möte som är upp till 4 timmar. Och vad händer då? Jo, idag så har vi då med dagens sätt att räkna så får då den förtroendevalda får behålla 637 kronor. Vänsterpartiet får 48 kronor. Ung Vänster får 0. VSF får 0. Den som gör ett annat arbete för Ung Vänster eller Vänsterpartiet, till exempel går på en årskonferens, står och delar flygblad, sitter i en styrelse, är på ett möte, håller en studiecirkel, allt annat arbete, de får också 0. Och är det någon som gör ett sånt arbete, till exempel dela flygblad och tacka nej till att ta ett arbetspass, ta ledigt en halv dag, ja då går man back 500 kronor. Och det är det här att vi ska fördela ut det här så att skillnaden blir då, istället för 637 så får den enskilde då, om jag går på ett frukostmöte på miljöförvaltningen på tisdag när någon annan står och delar flygblad vid Sahlgrenska, så får jag då istället behålla 540 kronor. Vänsterpartiet får 69 kronor. Ung Vänster får 69 kronor. Och här ser ni, VSF får 7 kronor. Eftersom det ligger på mitten här, så det finns lite rött här, men det går inte så att säga upp över strecket. Den som gör det här gratisarbetet får 0 kronor. Den som tar ledigt får 500 kronor. Så att, därför kamrater, bifall till motion A8. Det handlar om att fördela de resurser vi får så att vi faktiskt kan göra massa annat i vårt parti. För annars så blir vi beroende av massa reklam och sånt nästa val som vi inte har råd med. Och varenda krona vi lägger till Ung Vänster och VSF är mer effektivt använd än de vi har idag. Då är det Daniel Bergman och därefter Maria Hjelm som kan göra sig redo.